hej och välkomna till lunchklubben. Idag är det den 11 december och slaskar och braskar gör det ute här. Vi ska ta upp information angående vid sprutan som vi inte får prata om här på denna kanal. Så därför så kommer vi att lägga det här programmet på de plattformar där man får prata sanning. Och det är inte något kanal som ägs av Google, kan vi lugnt påstå, utan att nämna namn. Men ni vet var ni hittar det här programmet. Det kommer att bli länkar här under till det riktiga programmet. Och det handlar som sagt om vid 19. Så. Får vi se vad robotarna tycker om det där kräkandet. Vad säger du, Öystein? Ja, nej, men det är samma man får göra när de använder sig av den formen av censur. Den är ganska sofistikerad. Det är en lång palett av olika sätt att censurera på. Utan det blir så att du lägger länkar där nere till och då kommer jag hamna då på dina andra kanaler och mina två kanaler då. Så det här är en påannonsering bara. Det är tråkigt, ska det vara så i en demokrati, men det är demokrati ska jag Det är säga. Det det är ju faktum vi på lever arbetsplatsen. under. Tyvärr måste vi förhålla oss till vad som Vi visar. måste förhålla oss till det. Ja, om man Okej, inte ja, gör så. men välkomna över på de andra kanalerna då, så länkarna kommer här under. Säger vi tack så länge till publiken och hej då.